Hur stor blir den procentuella årsräntan, alltså den effektiva årsräntan på det här lånet? Och Sedan tidigare i den här första uppgiften så bestämde vi månadsräntan. Och Månadsräntan kan vi göra om till en förändringsfaktor. Och Då tar vi 100% och lägger på de här 22,75% så har vi ju 122,75 procent. Och det här 122,75 procent. I decimalform så är det 1,2275. Så det här är ju förändringsfaktorn. Den månatliga förändringsfaktorn. Och för att få den här procentuella årsräntan. Så tar jag den här månatliga förändringsfaktorn. 1,2275 och tänker på hur många månader går det på ett år. Jo, det är 12 månader. Så ska jag alltså upphöja den här månadsförändringsfaktorn med 12 eftersom jag ska multiplicera den här förändringsfaktorn med sig själv 12 gånger. Och sen räknar jag ut vad det här blir. 1,2275 Upphöjt till 12. Då får jag att det här är detsamma som en förändringsfaktor som är 11,7019. Och Eftersom vi har avrundat så skriver jag inte lika med utan jag skriver ungefär lika med. Där. Så. Och Sen tänker jag mig den här förändringsfaktorn. Den gör jag om till ett tal i procent. Så 11,7019 Det är lika med 11,7019% Sådär. Och sen då, för att göra om den här förändringsfaktorn till en procentuell förändring så måste jag alltid dra bort 100%. Procent. Så jag har 11,7019 Minus 100% procent. Och Det blir då 1,070,19 procent. Som är ungefär detsamma som 1070 procent. Och där har vi då den procentuella årsräntan. Svar? Den procentuella årsräntan. 1070 procent.